Då kopplar jag in en av mikrofonerna i input 1 och den andra då på input 2. Jag sätter inspelningsnivåerna för bägge mikrofoner på cirka klockan 3. Och det är någonting som du behöver justera om du har en kollega som pratar väldigt tyst eller högt eller så. Sen så kopplar jag in hörlurarna i det sista uttaget. Och den lilla knappen där, det är volymen för när du lyssnar. Observera att den ställer inte inspelningsnivån. Dags att koppla in den här lådan, som är faktiskt ljudkortet, in till datorns USB. Och ja, man vänder ju alltid fel. Det hör till. Sätt varje mikrofon på sin lilla isolerplastbit för att undvika oljud från skrivbordet. Och håll dig inom 2 knytnävar från mikrofonen med din mun. Alltid. Om du nu startar Audacity och går in på ställ in ljudknappen. Under inspelningsenhet så ska det då finnas något som heter 1-2 Quad Capture. Den ska du välja. Och kan du göra det, då har du gjort allt rätt än så länge.